Niklas. Du har alltså varit med i filmen Stålman nu. Ja. Vad anser du om den? Ja, den blir nog bra. Det tror du? Ja. Och har det varit kul att spela in? Ja, ibland. Vadå ibland? Ja, ibland är det tråkigt. Ja, det? Ja. Nåja. Hej min lilla pojke. När man sover du. Du måste vakna nu. Så ja, var nu en duktig punke. Ta det lugnt, det är bara pappa. Min son, den här planeten kommer att sprängas. Men jag ska rädda dig, du ska få åka till jorden. Du är nu inne i en genial pyrymfarkost. Den kommer snabbt att föra till jorden. Nej men hör, jag vill ha inget ont. För förstå att du måste härifrån. Så är jag ponke min, var du snäll och lägg dig ner. Så är jag ner med dig nu, måste ligga ner. Stanna där. Så ja, nu ska jag bara. Vad gör du? Lägg dig ner en gång på alla håll på huset. Fy fan, så svart patta, vill du inget ro? Så ja, det blir han här kanske. Farväl min son, farväl. Stålmannen åker genom rymden med fantastisk hastighet. Men under tiden utvecklas han och blir förståndigare. Och plötsligt en dag i en vanlig svensk trädgård. Kunde jag få upp den? Den var ju låst. Har jag fått superkrafter?
Ja. Vet ni än när han ska vara Clark Kent? Stålmannen känner sig redan efter bara några dagar riktigt hemmastad på planeten Jorden. Att han bor ensam bekymrar honom inte ett dugg. Nej, men det finns annat som gör det. Varje dag hör han på radio om hur grymma människor är mot varandra. Men han förstår också att alla människor inte vill ha det på det sättet. Därför fattar han ett djärvt beslut. Han ska använda sina superkrafter till att bekämpa brottsligheten med. Därför behöver han en dräkt. Han plockar fram tyger som han hittar i ett skåp och försöker sy ihop en dräkt. Det är inte det lättaste, men skam den som ger sig. Och en vacker dag. Äntligen är det klart. Nu är jag. Stålman! Jag är stark. Annars behöver min kraft ska få dem. Och hans kraft behövs verkligen. Bara ett kvarter längre bort. Hit med kursingen om en asså! Nu kan du få en innan jag bosar. Ja, ja. Om hjälte, hur ska jag kunna tacka dig? Jo, förresten, jag kom som ett plakant. Ska du skaffa jobb åt honom? Ja, bättre kommer till festposten klockan 10 imorgon så kan jag försöka. Ja, yeah. Hej då. Vad är det för en typ? Han inkräktar på mina planer. Men det spelar ingen roll. Jag vet att jag ska hämnas. Haha! Stålmannen kommer hem trött efter en jobbig dag och somnar. Men han skulle nog inte sova lika lugnt om han visste vad Lex Luthor höll på med. Jag ska minst visa den där plådgubben att den är jag istället. Haha! Vilken fruktansvärd hämnd. Haha, det kommer att göra susen. Imorgon tänker jag skicka ut strålningen över hela världen. Stålmannen som inte anar någonting infinner sig klockan 10 prick på kvällsposten dagen därpå. Är det du som är Clark Kent? Jag skulle liksom föreställa dig. Vad är det nu för jobb jag kan få? Jo, det är lätt. Kom att du inte vet. Jo, du ska sitta här. Ska du ta emot nyheter som kommer in? Det verkar ganska lätt. Ska jag nu klara av? När kan jag börja jobba? Ja, det kan du börja imorgon. Okej, vi säger så. Hej. Hej. Har du något att dricka? Ja, jag har en läskmaskin ute på då. Ja, det var. Kent heter du, Louis snackade om dig. Trevligt att råkas klart.
Jimmy Olsen, jag är fotograf. Jag tar en bild först. Jag ska komma så fort den blir klar. Men jag ska till labbet om 5 minuter, så jag måste stryka den. Hej då! Läsken då? Jävla införing! Stålmannen är nu glad efter att ha skaffat sitt arbete. Han går hem till sitt hus. Men han skulle bara veta vilket hot som låg mot världen. Den fruktansvärde Lex Luthor smidde grymma planer i sin källare. När jag druckit detta är jag skyddad mot strålningen precis som Stålmannen, eftersom han inte är från jorden. Haha, alla människor kommer att försvinna från jorden. Stålmannen märkte katastrofen först när han kommit ut mot centrum. Var hade alla människor tagit vägen? Det finns bara en sak att göra. Tillbaka, en efter en. Han hade gjort ett under. Rest upp!
Vänta en sak. Vem är du? Lex! Gör det! Knut Flysen. Stålmannen hade räddat mänskligheten från att utrotas. Ingen av människorna visste ju att de hade varit borta, så ingen tackade honom heller. Men det brydde sig Stålmannen inte om, för han var en hjälte, och det vet vi alla. Det finns bara en enda, och kommer alltid bara att finnas en enda riktig Stålmannen.